Hårdrock, vi talar om blytung hårdrock. Och det är inte så underligt att vi inte vet vilka det är. De säljer kanske 4-5 tusen skivor i Sverige, men ute i Europa så säljer de hundratusentals. De har liksom tagit klivet över Sverige och rätt ut i Europa. Och nu ska de göra tv-debut i Sverige här i Bullen. Ja. Välkomna Candlemass till svensk television i allmänhet och Bullen i synnerhet. Det är första gången ni är i svensk tv. Hur kommer det här sig? Vi som vill ha oss för. Ja, men ni säljer ju hundratusentals skivor utomlands. Men vad är det som händer i Sverige? Vi har väl inte strävat efter att spela i Sverige, tror jag. Heller. Utan det har väl varit mest att när vi började så var det utländska skivbolag som var intresserade. För musiken är ju så pass extrem. När ni spelar så är det mest killar i publiken. Som är, hur kommer det sig att det här inte är så mycket för tjejer? Vad tror ni? Ja, det ser väl inte så jävla bra ut. Jag vet inte. Ja, det måste. Men det gäller ju hårdrock överhuvudtaget, va? Så att, det tycker finns, jag. Det finns många olika typer av hårdrock. Det finns ju band som spelar väldigt kommersiellt, va? Det är väl mer för tjejer och kanske Bon Jovi. Vi spelar väl musik så. Aggressivt folk gillar, jag vet inte, det kanske tjejer kanske inte är så aggressiv. Och så ser vi jävligt taskiga ut, det är helt klart. Det gör vi allihopa. Så det... Ni är rejält fula. Det är ja, det är rejält fula. Jag tänkte att du kunde berätta om hur det gick till när du ramlade genom scengolvet på Kolingsborg. Ja, jag vet inte vad det kan bero på. Det måste vara golvets skörhet som det berodde på. Men jag genomförde som vanligt min dagliga domdans. Och då så ramlade liksom ena foten genom golvet. Och det gjorde ont. När de andra soundcheckar, då brukar jag golvchecka liksom. Se om det håller. Ni kommer från så olika delar av Sverige. Hur träffades ni? Det är Boden, Ronneby, Stockholm. Och Älvsborg. Var träffades ni? Det är väl mer att det finns inte så många bra musiker som gillar sån här musik. Liksom. Och vi har mer sökt oss till bandet. Liksom. Vad är målet med? Vad är målet med det här? Är det att, Den bästa känslan när man är ute och spelar, det är just den tid man står på scenen. Det är ju liksom... Därför man är ute nästan, för att just den tiden man står på scenen, då det är roligt. Resten då, att sitta i en buss hela dagarna, det är liksom inte så attraktivt. Just när vi var, nu åkte vi i Grekland, det var väl det sista vi gjorde innan julen. Och det var en fruktansvärd upplevelse, det var helt suveränt. Det var mycket bra. Det var så var det bästa vi gjorde. Jag vet inte hur mycket folk det var, men det var bra mycket bra spelare. Men hårdrock i Grekland? Ja. Spelade Aten och, vad hette den andra? Thessaloniki. Det var helt tokigt. Det är känsla så att spela... Okej, när man spelar förband och spelar för mycket folk. Men när man spelar själv och det kommer 1200 pass som är helt tokiga liksom. Då är det verkligen... Vad var det som var så bra? De var vilda. De var tacksamma. Jag tror inte de har så mycket band. Så att de var så tacksamma för det som kommer liksom. Ändå var ju folk inne i låtarna. De kunde ju låtarna. Men det var liksom att... Det var inte de längst fram som stod i ösen. Det var alla så jäkla drag alltså. Det var suveränt. Och då känner man att man kan vara ute ett tag till. Ja, då känner man att det här ska man kunna hålla på med hela livet. Vad är man där av alltså? När folk är så, då är det kul. Då är toppen alltså. We'll be right back.
3 trappor. Gammalt hus.